Anton, det blir en tung kväll här i Malmö. Tankarna så här direkt efter? Nej, det är en tuff match. Malmö borta. Vi har haft ganska dålig statistik här de senaste åren, eller sen jag föddes då. Så att, vi bryter inte det nu heller. Och nu är vi avhängda från guldet. Och, ja, förmodligen, jag vet inte riktigt de andra matcherna, men förmodligen Europa också nästa år. Så att det är väldigt tungt. Väldigt tungt. Jag har inte, så länge jag har varit i AIK har vi varit i Europa varje år, så att det är nytt för mig. Så det känns jäkligt tungt faktiskt. Hur ser du på matchen då? Nej, det är två lag som spelar samma uppställning och vet, tight, och det är ingen kanske jätteunderhållande fotbollsmatch. Så vi visste att det skulle bli detaljer som avgör, och tyvärr så är det de som får de detaljerna med sig i den här matchen. Vad sa ni i paus? Nej, jag tyckte vi gjorde en okej första halvlek. Liksom. De försöker pressa, vi spelar ut, vi kommer till lite halvfarliga lägen och sånt där. Att fortsätta så spela förbi dem, men de får trycket med fansen här som de har, och de lyckas elda på. Till slut får de ett mål som studsar ut. Bode en jättefin räddning, och sen studsar han ut till Christiansen och han gör mål. Johan plockar 3 poäng, som du sa, guldet borta och Europaplatsen avlägsen. Mm. Hur känns avslutningen nu då? Nej, alltså det... Ja, vad ska man säga, det känns skit faktiskt. Det är att missa både guldet och Europa med en match, det är tufft, det är jäkligt tufft. Så att, nej, det är 2 matcher till med cupen också, den är jätteviktig faktiskt. Det blir väl den som är den viktigaste, så att säga. Och fokusera på, såklart Sundsvall är en viktig match. Sundsvall vill stanna i Allsvenskan också, så att vi ska inte bara promenera där, utan vi ska vara professionella och spela där. Men den viktigaste matchen är ju enskilt att gå vidare så att vi kan ta Europa på det sättet. Avslutningsvis då, beskriv stämningen i omklädningsrummet här nu efter matchen. Nej, det finns inte så mycket att säga. Vi har misslyckats, och jag i alla fall går till mig själv och ser vad jag kunde gjort bättre. Och jag tror att alla är där, liksom, det är ingen som säger så mycket, utan det hänger ganska tomt.